Så. Herregud, nu har jag blivit utvisad. Jag har varit inlåsta i en hel vecka nu. Ja. Men nu, jag vet inte var vi ska någonstans. Där. Vi är i final. Kom. Ja. Vi är i final i Mello där. Och nu på lördag, nu gäller det verkligen här att försöka njuta av det här. För det här är, som min mamma sa, det här är, när hon födde mig, hon sa så här, det är förmodligen första och sista gången, sa hon. Så att det är once in a lifetime. Så att nu ska vi hitta logen här. Nej, men här ska det nog vara hockeymatch. Logerna. Har du karta? Nej, inte mycket. Inte mycket? Nej. Någonstans i under jorden, tror jag. Under ja, jorden? Under här. Vi ska under jorden, grabbar. Men det här kommer vi inte under. Det Niklas, du kommer under det. Ursäkta. Logerna, vad är det ens? Nummer. Vad sa du? Nummer. Så med. Mina sina kunna är det mina kollasarna i rytmisa och una ja i ta i nota ställa. Selva. No, lika se med rutsika i omassa Rolands. Ja, ruotsalainen Roland. Jo. Jo. Sano se ruotsi. Sano ruotsi. Sano se ruotsiksi. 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 Siksi. Six. No, ruotsiksi. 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 Ja. På svenska. På svenska, du kan svenska? Bara lite. Lås vet man går in och gömmer sig, eller man kan vara för sig själv. Nej, man kan inte vara sig själv på Mello. Det går inte, det finns inga utrymme, det finns ingenting, vi är helt lost. 127 personer ska titta på oss på lördag. Ja, så stor publik har vi aldrig haft. Jag står man ska ha hjälmar. Det är mycket rigg, det är lampor som kan vara ner. Ja, det är bra. Så. Jag känner mig så vilsen nu. Vi vet inte var vi ska någonstans. Vi löser det. Ja, men vi kommer inte hitta till logen. Det börjar snart här. Vi tar den här lådan. Ja, det där blir perfekt. Vi tar lådan, den får duga. Ja. Vi har fått sviten, grabbar. Ja, det tissa. Här kan vi lägga hjälmarna. Niklas, gå in och sätta dig. Där. Kan du vara där? Är du trist där nere? Det går ganska bra. Han brukar sova i minibaren på hotellet, så där ska vi gå och äta också, tycker jag. Ja, det är skönt. Okej, lycka till nu! Jajamän!